Oh, hi. Thanks for checking in. I'm still a piece of garbage. Alltså, är det någon som liksom ens kan räkna hur många olika ställen jag har spelat in videos på här? Har du bytt plats? Ja, jag måste det där och där och där och här. Kan du inte säga så? Alltså? Alltså, äntligen. Vet du vad? Får man inte grejer så får man köpa dem själv. Idag är jag alltså här med en osponsrad haul. Alltså liksom, hur många gånger har det hänt? Typ en. Så det här är en helt osponsrad haul med kläder som jag har köpt för mina pengar. Och om jag säger ju alltid mina egna åsikter, så att det är ingenting som kommer förändras. Och alla länkar finns nere i beskrivningen, så ni får jättegärna klicka in på dem. Men nu kör vi igång, för jag är så taggad på att äntligen få testa Nelly-kläder. Woho! Alltså jag menar liksom, bara påsen skriker ju, Fanny, Fanny. Jag ska... Warning, very hot things inside. Alltså, har jag hittat en ny kärlek för grönt eller? Ja, alltså det är inte så jättemånga plagg. För mer än så här hade jag inte råd med. Men vi går igenom dem. Nej, det var allt. Hej då! Okej. Alltså, Jag spelar in en video. Vart var vi? Nej, ska jag? Alltså det som jag älskar med Nelly bland annat är ju att de har extra extra small och 32. Och det är ju inte alla företag som väljer att göra sådana storlekar. Alltså hur nice design var inte det här? Och alltså färgen, hur snygg var inte den? Alltså det är verkligen en sån här fin typ av grön, inte så här grön utan fin typ av grön. Och så går liksom bandet dit bak så att det är liksom öppet på resten av ryggen. Alltså jag passar ändå ganska bra i grönt. Eller? Next question. Okej, nu får ni jättegärna kommentera vad ska jag behålla och vad ska jag skicka tillbaka. Så om det här är plagg nummer ett. Behåll, skicka tillbaka. Behåll, skicka tillbaka. Alltså de här byxorna har jag sett på deras hemsida ett bra tag. Och jag tog äntligen tummen ur röven och beställde hem de här. Så att jag hoppas att de här är så bra som jag har föreställt dem. För nu har jag höga förväntningar alltså. Okej, alltså de känns ju lite stora, men vi får se. Ja. Alltså de var ju fett snygga, alltså ni ska få se snart, men det är alltid storleken som fuckar för mig. Men de satt inte helt fel, så kommentera vad ni tycker. För de var jättesköna. Okej, så här ser de ut om jag inte viker upp dem eller någonting. Alltså, men de är lite långa för mig. Men om man viker ner dem. Alltså jag som går i mjukis liksom 90% av tiden. Kommentera, vad tycker ni? Jävligt sköna. Lite för stora. Skitsnygga. Ja. Okej, plagg nummer två. Skicka tillbaka eller behålla? Kommentera. Okej, nu ser ni kanske inte så jättebra, men det här är en definitivt behåll. Som ni vet så har jag börjat träna. Alltså liksom, boom! Stop it! Så att jag har inte riktigt någon snygg och skön träningströja. Som är långärmad liksom. Eller jag har ju en, men jag kan ju liksom inte använda den hela tiden. Så att det här är då en träningströja. Med så här trekvarts dragkedja. Det är så skönt för att den sitter ju tight.
Men den sitter ju inte för tajt. Så att man kan liksom röra sig och inte liksom känna sig instängd. Men den är ju liksom ändå tajt. Och jag vet inte om man ser så mycket bättre i spegeln, men så här ser den ut. Ja, den här var väldigt skön alltså. Okej, det här var då plagg nummer 3 och det är en självklar behåll. Men ni får jättegärna skriva vad ni tycker nere i kommentarerna, för jag älskar att höra era åsikter. Nästa plagg som kommer här är en alltså total fail. Jag som tydligen inte var så jättenoga trodde att de här byxorna var grå. Alltså jag lägger in bilden här som är på hemsidan. Inte kollar man vidare så jag bara yes! Exakt byxor som jag vill ha. Alltså jag älskar liksom gråa tajta och sen svänger de ut liksom så vanliga. Mina börjar ju gå sönder från Mad Lady så att jag är ute efter några nya. Alltså får jag hem dem och de ser ut så här. Alltså det är alltså ljusblåa med blommor. Alltså hur fan kunde jag inte se det? Alltså hur kunde jag få det här till grå? Men alltså vem vet, det här kanske blir mina nya favoritbyxor. Alltså liksom... You never know. Alltså jag har ingen aning vad jag känner. Alltså en viss del av mig tycker att de är skitsnygga. Men andra delen av mig undrar vad fan jag har på mig. Men alltså de var jättesköna. Alltså att det är liksom inget fel på byxorna. Jag vet bara inte om det är min stil. Men samtidigt så har inte jag någon stil. Så att vara liksom, vem är jag att säga att någonting inte är min stil? Jag får lite så här flower power feelings. Och slitsen där kan man ju diskutera. Okej, plagg nummer 4. Vad tycker ni om de här? Alltså det är verkligen så här 80-tals vibes av de här. Okej, men det här var då plagg nummer 4. Så kommentera vad ni tycker om dem. Och kommentera gärna också vad man stylar dem till. Alltså liksom, vad ska man matcha dem här till? Om ni ens tycker att jag ska behålla dem liksom. Annars behöver jag inte oroa mig om det problemet. Men jag tror jag vet vilket håll jag tycker att de lutar mot. Vad tycker du om de här? Snygga. Tycker du det? Ja. Eller, jag vet inte. Alltså nu hänger jag inte med vad som försiggår. Varför ska man alltid göra så komplicerade knytningar? Eller alltså, vad är de här banden till för? Ska det verkligen se ut så här då? Eller va? Jag menar, man kan inte ta bort de här heller. För det här hade ju varit finare i så fall. Men jag menar, man kan inte ha två vingar som liksom sladdrar här. Nej, den var bara inte fin. Alltså, ni ska få se i spegeln. Liksom, hej, kärring. Nej, alltså den här var bara jättekonstig. Jag vet inte ens om jag har den rätt. Men den var jävligt ful, vilket som så att... Alltså, vem ska jag skylla på? Mig eller klänningen? Alltså den här var lite finare än den andra, men alltså den var inte fin. Jag ser fortfarande ut som en jävla kärring. Jag menar liksom så att de här tuttpåsarna, de ska ju vara här uppe va? Eller? Eller alltså vadå, är nya trenden liksom att ha hängpattar så att de är här nere? För så långt ner kommer jag inte. Och så färgen är ju liksom gammelgrön. Och så lite blommor på. Alltså den var ju väldigt fin ändå liksom. Det var ingen fel på den. Men det här var i alla fall alla plagg för den här osponsrade Nelly-halen. Så jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här videon och kommentera jättegärna vilka plagg ni tycker att jag ska behålla och skicka tillbaka. Och bara allmänt vad ni tyckte om plaggen. Plaggen. Glöm inte att alla länkar finns nere i beskrivningen som ni gärna får klicka in på. Och ja, tack för att du har kollat. Hej då! Puss puss.